Hej allihopa och välkommen till uppgift 36 under vårens högskoleprov 2017 provpass 1. Och vi håller fortfarande på med det här diagrammet som förklarades lite närmare i uppgift 35. Men annars hittar ni ju liknande diagram även i kapitel 14 i boken och även ja, andra lösningar till liknande uppgifter på hbmatte.se. Men det vi har nu är alltså att vi vill veta att vi ska jämföra stugor som ligger mer än 600 meter över havet. Så här går vår gräns. Alla stugor måste ligga över det här för att de ska vara aktuella. Och vi vill veta, hur många fler var övernattningarna i stugan med den största beläggningen än i stugan med den minsta beläggningen? Och nu kanske ni undrar vad beläggning är, men det förklarar de i bildtexten. Nämligen beläggning. Antal övernattningar per år. Det vill säga, ja, här, x-axeln. Och så kan det definitivt vara. Är det så att ni blir osäkra på något ord de använder eller om de slänger ut sig någon information här som ni kanske känner er osäkra på? Kolla bildtexterna, för det förekommer information där som kan vara väldigt värdefull att ha. Som i det här fallet. Så då ska vi se. Hur många fler var övernattningen i stugan med störst beläggning? Det vill säga den längst till höger här, åttan i det här fallet. Den hade ju 300 övernattningar per år. Än i den stugan med minst beläggning. Och ja, det är 10 då. Som vi säger, hade ungefär 50 stycken övernattningar per år. Skillnaden blir ju 250. Och rätt svar är därför C.